Welcome to Baking in the Afternoon with Lisa. Idag så ska vi ta och göra lite muffins tänkte jag. Och jag hade tänkt att göra lite mini muffins och lite vanliga muffins. Och köra lite frosting uppe på så det blir riktiga cupcakes. US style. Och min fina kokbok är framme. Min favoritrecept är ni. Vi har miniformar. Och vi har vanliga formar. Lite roliga med mössor på. Och här så har jag redan förberett lite. Vi ska ha 2 ägg. Vi ska ha 4 dl mjöl. 1,5 dl socker. Bakpulver. Mjölk. En banan. Och lite citron. Och smör i. Och här borta har jag tagit fram smör till frostingen. 60 gram. Det ska helst vara rumstempererat. När man ska göra frostingen sen så går det mycket smidigare. Det påminner mig om att vi måste även ta fram Philadelphia, för den ska också vara rumsvarm sen. Egentligen så ska det ju vara vaniljsocker i också. Men jag hade tydligen slut på det, så det är för att tyvärr skippa den här gången. Vi får hoppas att det går bra annars. Men när ni gör det, glöm inte att ha vaniljsocker hemma också. Sådär, då är ägg och socker vispade på röst. Här borta så har vi redan smält smör. Och i det ska vi ha i mjölken. Och detta är för att smöret inte ska vara jättehett när det kommer i det andra. Och så tar vi lite citron i. För smakens skull. Kör runt. Och så ner i smeten. Så, runt. Och då ska vi ta mjölet i med bakpulvret. En liten shot har vi här. Sådär. Blanda runt lite bara för att det ska bli jämfördelat. Sådär lite. Och så ska vi här lite pö om pö. Börja med lite. Så, jag har mosat bananen här tiden. Vi ska även ha i lite salt. Sådär. Då ska detta bara rösa ihop och sen så ska det ner en plastpåse. Och jag ska visa er varför. Så, då har jag fyllt på med lite smet här i och klipper på spetsen. Ska man fylla på direkt så här. Det är lite osmidigt för bara en hand, men... Man ska fylla 2/3 och så ska vi in i ugnen sen. Så, nu har vi fyllt de små, även fyllt de stora till ungefär 2/3 och jag tar och börjar med att köra de små eftersom de förmodligen bara kommer behöva 5 minuter på sig. Och så startar vi timern. Perfekt. Vet inte hur bra ni ser det här, men nu har de i alla fall växt lite. Och man ser att de är klara när de börjar få lite färg uppe på. Så det kan ta 5 minuter och det kan ta längre och det kan ta kortare. När de är så här små så får man nästan hålla koll på dem hela tiden. Sådär, då var de små och klara. Det tog faktiskt 9 minuter för dem att bli klara. Som ni kan se så är de lite ojämna i färgen. Min ugn håller nog på och ge upp. Så det är nog därför det tog längre, eftersom det tog 5 minuter förra gången. Men de stora muffisarna är också inne i ugnen just nu. Och jag satte den på 10 minuter till att börja med, så får vi se sen vad det blir. Så, då var de stora klara också. Och nu ska vi bara vänta på att de här... Så smalna. Nu ska vi ta och fixa lite frosting sen. Njam, njam, njam. Så jag känner hur gott det luktar nu. Här har vi då glasyren. Jag har rört ihop Philadelphiaost, smör, florsocker och haft i lite grön karamellfärg. Och egentligen ska det ju vara vaniljsocker i också, men det hade jag ju inte tyvärr. Här har vi min fina spritz som jag ska använda.
Jag tänkte använda en plastpåse idag så slipper jag diska spritspåsen sen. Och då ska vi fylla den och sen ska vi dekorera de här. Som avslutning så kan man ha på lite roligt strössel. Så. Där har ni de färdiga mästerverken. Muffins. Eller förlåt. Cupcakes. Lisen style. Hoppas det smakar och glöm inte att prenumerera. Hejdå.